Det är 14:e gången vi är här och kör klassbollen, ja. Fortfarande ute på Ryda sportfält. Hur har den här turneringen utvecklats under de senaste åren? Det har varit stadig utveckling. Vi kan säga för ett par tre år sedan så växte vi kraftigt och nu är det ganska lika i deltagarantal. Ungefär 200 lag, plus minus några lag varje år. Fantastiskt. Vi ser bara mer och mer besökare och det är riktigt, riktigt kul. Vad betyder den här turneringen för Byttorps IF som förening? Givetvis betyder det jättemycket för oss. Vi får otroligt mycket positiv respons och det är det som betyder mest för oss. Sen sätter vi stort värde i också samarbetet med IF Elfsborg som är också jätteviktigt för oss. Både när det gäller fair play och även Elfsborg som varumärke. Vad tror du att en sån här turnering som klassbollen kan bidra med till fotbollen i stort? Vi hoppas på att kunna sänka trösklarna för många ungdomar som vill in i idrotten och in i fotbollen framförallt. Och att vi bidrar med en positiv känsla från en sån här helg med att börja lira fotboll, både tjejer och killar. Då står vi här med, kan ni berätta vad ni heter? Vad heter du? Andrea. Simon. Och vad heter laget som ni är med och spelar i? Kebabrulle 3B. Vilken skola ni går på? Myraskolan. Vad tycker ni om den här turneringen då? Jättebra. Hur har det gått i matcherna? Bra. Vinnit båda. Ja. Vad är det viktigaste när man är här och spelar en sån här turnering då? Ja, roligt.